Jag ska spela en gammal vals som min far, han spelar på harmonika som heter Damernas vals. Jag heter alltså Bo Dahlgren, född i Bjärsjölager. Jag är alltså son till bror Dahlgren och arbetar som musiker i hela mitt liv som en fortsättning på fars liv som då var helt enormt baserat på fiolspel. Och där blev han ju väldigt känd och väldigt fin, byggde spelman och gjorde mycket, många människor stor glädje. Och han var definitivt fullständigt autodidakt, kan man säga. Så blev min början. Visserligen blev jag inte violinist, men jag har fått stort intresse för violinspel. Och eftersom jag då har varit musiker i en symfoniorkester så har jag varit blåsare och spelat fagott. Och efter det har jag liksom fortsatt på fars linje. Nu spelar jag mest fiol. Far, han blev nära på 100 år. Han dog på våren 2001. Och han fyllde år den 17 augusti. Så han blev nära på 100 år när han gick bort. Lugnt och fint. Utan några sjukdomar som han ju aldrig hade haft heller. Då var jag 12 år gammal. Och då var jag uppe i Frenapp och då var vi uppe i Sätars körandes. Och där var vi på en tivoli, Sätars tivoli. Där var ett par som spelade som hette Klockapågarna. Och de spelade en vals som jag fick på minnet precis. Och vi kunde sjunga andra repriser bra med fiol och dragspel. Så gick så. Mor Edith Dahlgren. Och de gifte sig 1928. Hon dog på hösten 1999. Och var född 1905. Far var född 1902. Han föddes i Omset. Och hade 5 syskon. Fars farfar kom ner som hittebarn, om man nu säger så, från Stockholm och hette Rickard Dahlgren. Och de hade affär när han växte upp. Och han hade då en tvillingbror som hette Lennart och bodde senare tid i Ilstorp. Hade affär där. Och de två spelade tillsammans som väldigt unga på jordstampade dansbanor.
farmor var också duktig att spela fiol. Så det kommer väl lite från henne där, om man nu talar om anlag för att spela. Lennart, han spelade dragspel, tvillingbroder. Hans andra broder spelade trummor. Systrarna spelade inte någonting alls. Hans yrkesliv som han önskade var att vara lantbrukare, men så blev det inte. Utan han blev anställd på lokalföreningen i Bjärsjölagård och körde ut olika saker till lantbrukarna. Där var jag mycket med också. Han körde då lastbil. Där jobbade han i hela sitt liv. På dagtid kan man säga. Sen spelade han på kvällstid. Och på kvällstid var jag också med från 10-årsåldern. Och vi spelade då på dessa fantastiska fester som det var på landet. Där lantbrukarna och affärsmännen hade väldigt stora gille. Och de där gillerna, de började ju naturligtvis på kvällen 6 ungefär. Och då spelade vi underhållningsmusik. Och jag råkade kunna sjunga också. Det var ju kärt och trevligt att höra en liten påg sjunga. Så då sjöng jag mycket också. Och far spelade fiol och jag spelade piano. Och sen var det ju naturligtvis dans och så. Till 3-4 på natten. Och det var kanske lite grann jobbigt ibland. Då kunde man dricka lite limonad, så blev man pigg igen. Killarna satt för sig, va? Och tjejerna för sig, i vanlig ordning som det var på den tiden, va? Och killarna spelade kort. Så det var ju det som... Det hände inget, inget bråk och inga problem alls överhuvudtaget. Vad vi spelade? Jo, vi spelade på bygdegårdar. Östraby Gästis. Och bygdegården i Östraby, där spelade vi väldigt ofta. Och även i Volsjö, på Ågården, spelade vi väldigt mycket. Bland annat så Färs Härads gille, alltså dansgille, där far spelade i, ja, jag vet inte, 50 år kanske, som spelman. Där var jag med också och spelade tillsammans med far till folkdans. Och det skedde på Ågården i Volsjö. En grej som var väldigt betydelsefull för far, och han var väldigt stolt över, han var på Skansen och spelade med ett folkdanslag där uppe. Och det var ju stort. Han var i Frankrike också med folkdanslag och spelade där. Så att det hände oerhört mycket från den dagen han blev pensionär. Och det blev han alltså vid 67 års ålder. Från den dagen så på något sätt parerade det med ett oerhört stort intresse från ungdomar vad gällde folkmusik. Och då blev han som spelman ett tillfälle att besöka honom, vilket de gjorde. Och far spelade och de tittade på honom hur han spelade och hur det lät och så. Och gjorde allt i världen för att liksom kunna spela som bror spelade. Så där har det varit ganska fantastiskt att han är en av de sista. Det finns ju några spelmän som också levde väldigt länge. Men han var en av de sista autodidakta spelmännen. Han kunde alltså inte läsa noter. Han hade ett gehör då som innebar att om man hörde en låt några gånger så kunde han gå hem och fixa till låten. Så kunde han den alltså. Rytmen har han ju. Och det är rytmen som ungdomarna ville ha, hans sätt att spela. Far han spelade för de här ungdomarna och mor kokte kaffe. Det är över 10 år. Då skulle vår granne som var landsfiskal flytta ut sitt piano. Han ville inte ha det. Och på den vägen blev pianot Bror Dahlgrens, eftersom att han var hemma just vid det tillfället och frågade om ni kunde ligga bara sätta in pianot hos oss. Och det gjorde de. Och där började jag spela pianot som 10-åring så att säga. Och detta var då 1948.
Då kom jag underfund med detta när far spelade, va? Att de här tre klangerna som man nu på fint sätt kallar för tonika, subdominant och dominant, de kan man kompa de flesta enkla melodier. Så kunde jag ju kompa far hur bra som helst på pianot. Så då blev vi en duo, fiol och piano. Och då kunde man spela på festerna för 50 kronor dygnet. De låtarna som han då blev mycket populär för, de låtarna spelade aldrig far och jag. Vi spelade schlagermusik. Varje vecka kom fiktionalen och i mitten på uppslaget fanns det då en låt som var väldigt populär och där var text och så. Det var det vi spelade, så vi var i princip schlagerspelare. Ingenting annat. Lite underhållningsmusik också. Som far var han helt underbar. Mycket omtyckt av alla barn. Drog gärna historier och många gillade det. 1953 blev jag militärmusiker. Och då lämnade jag Bjärsjö Lager. Far han saknade mig, för han fick ju inget kort.